Joel, tillbaka i spel, tillbaka med laget. Hur känns det? Ja, men det är bra. Det är kul. Alltid tråkigt att inte vara med och spela, så att, det är det man vill göra. Så väldigt hungrig ut på dagens träning. Hur mycket energi har du byggt upp i kroppen? Nej, men det är, som sagt, man uppskattar det man håller på med. Så att, och man känner än mer när man är utanför laget och inte spelar. Så att, och det är viktigt en dag som det här också. Förlust igår och lite si och så, det gäller att liksom steppa upp och köra på och hitta ny energi för morgondagen här. Vi ska alldeles strax gå in på morgondagen och Djurgårdsmatchen. Vi blickar först tillbaka mot bil. Berätta, vad tar ni med er från den trots att det blev förlust? Spelet över puck är ju bra. Vi skapar mycket. Sen måste vi omvandla det självklart till mer mål. Och en del är just metrarna runt mål och vara lite aggressivare. Ta bättre positioner så att vi skymmer, framförallt när det är så pass bra målvakt som det var igår. Det fanns både positivt och negativt, och sen att vi, det de skapar är vassa spelvändningar, så det gäller att vi ligger rätt i banan i spelet utan puck. Där har vi några grejer att justera också. Sen då går vi över på måndagens match, Djurgården hemma, och jubileumsmatch, blå-gult ställ. Lite ovant, vad tänker du om det? Ja, det är ju väldigt ovant för Frölunda att spela blå-gult, men det blir speciellt, helt klart. Kul att få se Ryan i landslagsfärgerna. För dig som varit med i den här föreningen så länge, vad betyder det att man har sådana här jubileumstillställningar? Ja, men det är klart att det är en lång historia för klubben, och jag började följa den här föreningen liksom på 80-talet, men den går ju mycket längre än så, så att det är bra även för mig att få lära mig nya saker. Jag visste inte ens att klubben spelar i gult och blått först den här jubileumsmatchen kom på tal, så att man lär sig nya saker hela tiden. Sist då, Djurgården imorgon. Vad förväntar du dig för matchbild mellan Frölunda och Djurgården? Men de har varvat upp här sista, och som alltid med Djurgården, de är raka i sitt spel, tar mycket puckar mot mål och är rejäla i det spelet. Så att, det blir nog, det är mycket kamp och rakt, snabbt spel. Så att det är det man förväntar sig. Tack. Tack.